Då ska vi räkna ut den här. Jag börjar att titta på vänstersidan med hjälp av den här potenslagen. Så då får jag 10 upphöjt till den exponenten. Minus den exponenten är lika med 10 upphöjt till den exponenten som är en femma. 10 upphöjt till någonting är lika med 10 upphöjt till 5. Eftersom basen är lika stora och jag har en likhet så måste exponenterna vara lika stora. Så 2 minus x måste vara lika med 5. Jag vill ha ett positivt x-värde så jag tar och adderar x på båda sidor. Så får jag att 2 är lika med x plus 5. Sedan så subtraherar jag 5 på båda sidor. Så får jag att 2 minus 5, alltså minus 3 är lika med x. Sådär och nu vill jag ha xet först. Så då skriver jag att x är lika med minus 3